Mattias Bäckström Johansson, partisekreterare för Sverigedemokraterna. Tyskland fattade beslutningen här att stänga ner sina kärnkraftsreaktorer. Hur reagerar du på det beskedet? Det är ju givetvis sorgligt att man inte ser just det behovet som finns av elektricitet och framförallt fossilfri el från kärnkraft som också är planerbar att faktiskt hålla de reaktorerna vid liv när vi har den energikris i Europa efter att Ryssland har strypt tillgången och där det framförallt är tyska hushåll, tyska företag som drabbas men som också kommer smitta av sig på de svenska elpriserna och där det borde ha varit en kanske mer naturlig grund i att se över möjligheten att köra dem vidare så länge den tekniska livslängden finns kvar. Vilka konsekvenser kommer det här beslutet få för svenska hushåll? Ja, men indirekt så får det ju den påverkan att det är elpriser som spiller över mot Sverige som blir högre då utbudet minskas utav el i Tyskland och där vi framförallt också ökar beroende till kol, olja på kontinenten och där vi hade kunnat ha fossilfri kraftproduktion istället som hade kunnat ersätta den. Kommer Tidöpartierna markera mot Tyskland på något sätt över den här nedstängningen och de konsekvenser det kommer leda till för svenska elkonsumenter? Jag tror vi ska framhålla det är just behovet av att vi måste ha en långsiktighet i energipolitiken där det måste finnas mer planerbar kraftproduktion och där vi har framhållit under lång tid just behovet av kärnkraften som en av få tillgängliga alternativ där vi storskaligt kan bygga ut den och någonting som vi borde lyfta upp även i en europeisk kontext över att det är en framgångssaga i Sverige med den kärnkraft som vi byggde ut tidigt på 70-talet och där vi haft ett oberoende gentemot kol, olja, gas och så vidare. Och där vi har klarat oss väldigt väl. Men nu ser vi tyvärr då energipolitiken under de 8 senaste åren där man stänger ner svensk kärnkraft och vi blir mer beroende av utlandet, får en prisbild som spiller över just ifrån de här fossila eldade källorna och där vi måste vända på den utvecklingen för att satsa på ny svensk kärnkraft och visa upp återigen att det är en gångbar väg framåt för att kunna säkerställa att vi ska ha tillgång till el under årets alla timmar till rimliga priser. Och du har ju precis pratat här inför ett 100-tal sverigedemokrater i Västerås tillsammans med din partiledare Jimmie Åkesson. En av frågorna ni fick var ju just återstarten av Ringhals 1. Vad hände där? Ja, det är ju en fråga som fortsatt är under förhandling och som är en del av tidavtalet som Sverigedemokraterna har förhandlat fram där vi tycker att det finns skäl att titta på just en återstart för Ringhals 1 och 2 sett till att den tekniska livslängden är inte uttömd där det är en av de reaktorerna som eller det är den framförallt Ringhals 1 och den reaktorn som stängdes senast och där vi nu står i ett behov av att kunna få ny planerbar elproduktion på plats i södra Sverige då ska vi givetvis uttömma alla möjligheter vi har till att kunna lösa den situationen och där vi fortsatt tycker är vår ingång att det här är någonting som man borde överväga. Du sa att det är först kanske i slutet av nästa mandatperiod vi kommer få se en ny kärnkraft i Sverige. Vad är det som tar sån tid? Det kommer ju ta delvis lagstiftning och snabbt men sen så tyvärr har vi ju långa tillståndsprocesser i Sverige med domstolar som har goda möjligheter för människor att överklaga de processerna jämt att det ska byggas. Det vi är bekymrade över det är ju just att vi kan inte bara ha det som ett alternativ att uteslutande satsa på att bygga ny kärnkraft utan vi måste titta på hur kan vi rädda den vattenkraft vi har, hur kan vi rädda den kraftvärme vi har, bygga ut den. Där har vi tagit de första stegen med att stoppa den omprövning som sker utav vattenkraft. Vi har lättat på skatten för kraftvärmen men vi måste också kunna titta på vad är möjligt på medellång sikt och där är just en återstart utav framförallt kanske då Ringhals 1 ett väldigt gångbart alternativ för att hitta den här bryggan tills vi kan ha ny kärnkraft på plats i Sverige. Så ny kärnkraft är en av Sverigedemokraternas mest prioriterade energifrågor? Absolut. Stort tack Mattias Bäckström Johansson. Tack.